Götta gräspappan gjorde jag. Oj, kexet. Gott. Ja. Jag trodde du skulle blanda en grogg, men... Ja, men det var enklare. Det var enklare. Kommer världsrekordsrapporten. Det blåser upp till grogg. Sjögrön är på höjkant och tar en liten shot ibland. Ibland kan vi ta lite för mycket. Vi dricker dem upp och sätter fram någon ny. För vi är 99 damer klara för att fylla. Blir du med på nash, vi kan vara i min villa. Baby, min villa är så stor, mycket större än där kongen bor. Vårt sin har nådd ataraxia. Vi är immune mot klamydia. Vårt sin har nådd ataraxia. Nej, kasta den. Fan, ut i sovrummet. Jag lägger ner den här i din säng då. Bara du som äter salat här. Ja, okej, ring mig när jag käkar salat. Du är allergisk mot bröstmjölk. Det är ingen bröstmjölk i White Russian vad jag vet. Släng inte på Red Light District. Då är det andra fem år. Andra fem år, inte andra bullar. Nej, nej, andra mjölk. Andra mjölk. What? Ja, men lägg ner. Det heter beteende. Ja, beteende. Vi ska cykla, kom igen. Came in it for head bad luck. Got a hole I remember I ain't had none. We done sold out, now everybody mad at me. Tell them roll out, now everybody smashing. Get ready cause you know it about to be a problem. Hey, hope you ready cause you know it about to be a problem. This the only way we know to go. Squad up, never roll alone. And we gon' ride on forever. Driveway, cash in the driver door, spin it, do it my way. Watch it like a matador, fresh out the catalog. One fall, we all fall, crew like dominoes. Paper chase by my nose, all my dogs riding smoke. Mob heavy like the Pope, for that pot of gold. We are not alone, boy, better check your tone. You gon' need a lot of help, I ain't talking bank loans. Sit with us, table last supper. Toast to the brothers, some bad motherfuckers. Yeah, ain't nothing but pure luxury. You looking left of me, should be looking up to me. Preferably one of the best. She rhyme cause we next now and forever to death. Be loyal and respect, stay ahead of the rest. We just sit back, relax, doing things to impress. This the only way we know to go. Squad up, never roll alone. And we gon' ride on forever. We ride out together.